Hej på er. Idag tänkte jag gå igenom det allra mest grundläggande när det gäller sådana här typer av automata. När man vrider, man vevar på en liten axel och så händer det någonting här uppe. Det finns ju många olika typer av det här, till exempel att man får en grej till att snurra och en åka fram och tillbaks. Man får någonting att hoppa upp och ner på olika sätt. Beroende på vad man vill ha för rörelser. Alla de här automaterna bygger på ett eller annat sätt i alla fall på att man har en axel. Eller flera axlar. I detta fallet är de mest grundläggande så har vi en axel. Vi har ett vevhus. Som är egentligen en typ av låda. Och vi har kammar som sitter på den här axeln. Och i vissa fall så har vi till och med skivor då för att få en snurrande rörelse. När man börjar med att bygga en automata så är det på något sätt viktigt att man vet vad man ska få plats med i vevhuset. Och därför så är det bra att göra en ordentlig planering så att man vet vad man ska ha plats för. Innan man börjar göra det här vevhuset så är det väldigt bra att markera ut vilken del som ska sitta på vilket ställe. Sen kan man ju tycka att de är lika långa men de här hålen kan skilja sig lite sen. Och då markerar man ut det genom att göra en triangelmarkering och det visar jag i den här länken. Och för att göra själva sammansättningen för den här vevhuset då, det visar jag i den länken. Det första när man har gjort själva vevhuset och det sitter ihop så där, även om det går att plocka isär så är det ihopsatt så här. Då ska man då sätta in en axel. Vilken axel man har beror lite grann på hur stort vevhuset är. Ju större vevhus, ju längre man har, desto tjockare axel. För man vill ju inte att axeln ska böja sig. När jag ska markera ut var axeln ska vara, då beror det lite grann på vilka kammar jag ska ha här i. De måste ju kunna snurra runt här i utan att ta i någonstans. Där är det 40 mm till centrum. Då lägger jag till kanske någon millimeter så jag kör 42 mm upp till centrum. Och så vill jag att den ska sitta exakt på mitten. Så där. Fäster jag ihop de här och så borrar jag hålet för axeln. Axeln är 10 mm. Det betyder att jag ska borra med ett 11 mm borr för axeln ska gå lätt i det här hålet. När man har kommit så långt så att man har borrat hål för axeln. Och kan trä igenom när man känner att den snurrar fritt. Då kan man ju prova med en kam på här. Och då kan man se, ja men det verkar funka va? Och som ni ser så snurrar den runt där. Och när man då har gjort det här hålet för axeln, då ska man börja fundera över var ska jag ha hålet för de stående grejerna. Alltså för de som sitter så här. Eftersom axeln ligger där den ligger, då måste centrum, alltså på hålet också ligga i centrum där. Så det är ju lite, det är ju det första att tänka på. Så centrum markerar jag ut där. Och sen vill jag ha en grej som händer i denna sidan. Och en grej som händer där borta. Och då ser ni att den verkar funka, den går upp och ner. Och det är ju ett alternativ. Jag kan till och med sätta den så där. Då får den att snurra samtidigt också. Om jag inte får den att snurra riktigt. Utan att den fastnar på vägen. Då kan det antingen hjälpa att jag rundar den här lite grann. Eller att jag sätter på en planskiva. Som gör att den trillar ner, funkar bättre. Och på detta sättet kan man då få saker att hända. Genom att sätta dit olika typer av kammar. När ni väl ska sätta fast kammen på axeln, tänk på att ni kan limma fast den, men ibland så kan det vara en fördel att plugga fast den om man behöver flytta på den. För limmar man fast den så är det definitivt, men pluggar man fast den så är det enklare att flytta på den sen. Jag sätter den så, sätter den där, riktar borret så det går rakt in i axeln. Och då vill det till att jag sätter den på rätt ställe på axeln också. Och borrar ner. Tills det tar i axeln. När jag satte i den där.
sätter i pluggen, då sitter den fast där. Och sen såg jag av pluggen här. Inget lim i eller någonting. Om jag vill ha ur den här pluggen nu, så tar jag en skruv. Skruvar i den. Ett eller två varv i pluggen. Och så kan jag få ut den. Om ni vill hitta idéer för automatas och sånt, så kan ni söka på Wooden Automata eller Automata Slöjd eller eventuellt Enkel Automata. Och då kan ni få många olika tips och idéer på vad ni skulle kunna göra. Ett tips från mig till er, det är att inte börja för svårt, utan göra det enkelt från början. Och sen utveckla genom att byta delar, testa, pröva och utveckla er produkt efterhand. Så nu är det er tur att pröva. Lycka till!